ultraljudet var ju väldigt speciellt. Jag kommer aldrig glömma när man såg den här lilla fostret och det här lilla hjärtat som man bara såg precis att det flimrade lite på skärmen. Det man såg var ju verkligen att det var ett liv som var där inne. Och då blev det för mycket för både mig och Jenny faktiskt. Så då var den känslan över helt och hållet. Jenny och Jonas är ett av alla de par som fått barn via konstgjord befruktning. Och för 4 år sedan kom deras Lisa till världen. De hade några år tidigare slutat använda preventivmedel, men inget hände. Jag tänkte att blir det något så blir det något, men så blev det aldrig någonting. Och till slut så började vi fundera på varför. Det är klart man oroar sig lite grann vad felet kan vara, om det är något fel. Men på ett sätt var det ju en lättnad när det visade sig att vad felet var, att det var hos mig. Jenny fick själv påbörja behandlingen hemifrån genom att ta nässpray och sedan även sprutor som fick flera ägg att mogna samtidigt. Så första injektionen var väl lite nervös, men det var ju som en fin liten penna bara, så att det vande man sig vid väldigt fort. Jag mådde ju väldigt bra under den här behandlingen hela tiden egentligen, så jag kunde ju jobba och träffa vänner och umgås precis som vanligt. Och det var jätteskönt, för det tror jag, det var ju det första grejen jag funderade på. Hur kommer jag må? Kommer jag få biverkningar? Hur reagerar min kropp? Och massa olika saker. Men för mig så var det inga biverkningar. Och jag vet att du sa att till och med mitt humör blev bättre. Så att jag vet inte. Det är jätteskönt. Kvinnor kan såklart reagera varierande under de olika stadierna av behandlingen. Och även om Jennys behandling gick smidigt, så blev hennes jobbigaste upplevelse när äggen skulle plockas ut. Alltså det jobbigaste i den här processen för min del var nog själva ägguttaget. Men det var en liten del i det stora hela. Så att det är ingenting som jag kände efteråt att det var negativt. Jag menar, det kanske gör ont som vissa kanske har menssmärta ibland. Jag vet inte, men det var en liten del i det hela. Ja, du hade ju riktigt ont efteråt faktiskt. Det var ju då du rullade in den här tjejen också i ja. Samma vilrum. Hon hade ju inte alls ont. Då låg jag hade jätteont, ja. Så det blev ju lite sur där nästan. Varför ska jag ha så ont och inte hon? Ja. Men det är tydligen, det blev väldigt olika liksom. Efter ägguttaget dröjde det bara 2 dagar innan det var dags för återinförandet. Nej, alltså jag hade ju mer såna här tankar innan. Jag vet, jag sa till dig, ja men tänk om de tar fel spermier och massa sådana saker. Man blir lite knäpp sådär. Men sen när man liksom... Ja, någon annans. Ja, någon annans. Men sen när man var där, det var ju helt odramatiskt. Då kändes det ju ingenting. Då, jaha, var det här? Mm. Kändes det lite som. Ja, man visste ju att det var någonting där inne. Men klart, man känner ju ingenting och man vet. Alltså, man vet ju inte vart det ligger eller om det har fäst eller någonting. Utan man kan ju bara hoppas egentligen. Det var väl långa dagar så sett. Man ville att det skulle gå lite fortare. Men sen så fick jag jätteverk efter 17 dagar tror jag det var. Blev öm och svullen. Jag tror det var en söndag vi var här. Jag kunde knappt röra mig. Jag tyckte liksom att men gud, så här har det aldrig varit förut. Jag har ju mått superbra hela tiden. Men då väntar vi till måndagen. Och då så sa läkaren det att man kan bli öm och svullen om man har blivit överstimulerad. När man väl blir gravid då. Och då ville han att jag skulle åka in och göra ett test på kliniken, ett graviditetstest. Och jag blev jättenervös för du var inte hemma och sådär heller. Men du tyckte ju det att är det enda som behövs för att vi ska veta att du mår bra, så åk in och gör det nu. Så då åkte jag in och kissade i burken och var jättenervös. Men sen så kom han ut med stort leende och jag också. Jag ringde till dig och sa hej pappa. Så då kändes det som att då var det på riktigt. Det är vanligt att man behöver göra flera försök innan man blir gravid. Men för Jenny och Jonas hade behandlingen lyckats redan på första försöket. Deras stora uppvaknande kom på ultraljudet. Ja, då var den känslan över helt och hållet. Ja, det var helt otroligt. Det var så fascinerande att det var något som rörde sig där inne. Och vi skulle åka äta lunch efteråt och du sa det sen att... Jag fick kolla på så här som vindrutetorkar på ögonen för du bara grät och grät och grät. Ja, jag kunde knappt köra bil. Nej.
För Jenny och Jonas är det självklart att man inte ska behöva fundera på vad andra tycker om metoden. Men de valde att inte berätta för sin omgivning om behandlingen innan de visste att de hade blivit gravida. Det är precis som med vilken graviditet som helst egentligen. Att man försöker väl hålla lite låg profil de första veckorna och månaderna egentligen för att se så att det verkligen tar sig egentligen. Jag tror att hade vi berättat så kanske det hade uppstått en press och en stress som inte fanns där tidigare. Så därför valde vi att inte berätta. Men sen finns det säkert de som försöker många gånger och då kanske det är en trygghet att berätta för sin omgivning så att man kan ha ett stöd. Men det är ju väldigt olika. Det är så vanligt nu också. Jag menar, sen när vi var klara med detta så var det ju, kom det ju fram att det var många vänner till oss som också hade problem att få barn och som senare också då gick igenom samma sak då. Och Lisa har redan fått reda på hur hon kom till. Vi har kanske inte sagt exakt hur det har gått till, men vi har ju försökt att förklara. Vi träffade ju den läkaren som vi hade i mataffären för ett tag sedan. Och då så sa vi att det var han som hjälpte till och se till att mamma och pappa fick dig. Och så sa hon det, jaha, så han är som min extra pappa då, sa hon. Så är det ju ingenting som vi kommer att hålla undan för henne på något sätt. Utan det är någonting som hon kommer att få ha med sig.